Elin Willows debuterade med den kritikerhyllade romanen Inlandet. Och nu är hon tillbaka med Nya namn. En roman om den där alldeles speciella vänskapen mellan unga kvinnor som på franska kallas amitié amoureuse, förälskad vänskap. Den ni vet som kan uppstå när man befinner sig i gränslandet mellan barndom och vuxenhet och som ja, kan finnas fram tills dess att man är i 20-årsåldern ungefär. Jag har sällan läst den här typen av vänskap så känsligt skildrad som i Willows roman. Hon skriver i starka, talande scener. Ja, de är nästan filmiska. Det viktiga är sällan uttalat. Det sker mellan raderna i konversationer och i huvudpersonens inre. Hon är en ung kvinna som läsaren möter i tre viktiga faser i livet. Tre steg på vägen mot vuxenhet. Men också under tre perioder då viktiga vänskaper hjälper henne att utvecklas och se världen på nya sätt. Först möter vi henne som högstadieeleven Sofia, en osäker friidrottare som tycker att tillvaron skaver på något vis. Ända tills dess att en ny tjej börjar i klassen. En som lyssnar på samma musik som Sofia men är betydligt mer världsvan. Några år senare kallar sig huvudpersonen Eva och har flyttat till London för att erövra den brittiska huvudstaden. Där träffar hon Flo som arbetar i samma skibutik som hon. Och det är när Flo visar henne sitt London som Eva känner att hon för första gången bottnar där. I den tredje och avslutande delen kallar sig huvudpersonen Eva-Sofia och studerar på universitetet i Åbo i Finland. Dit har hon tagit sig efter några års studier i Uppsala. Och där möter hon Sanna som hon snabbt blir vän med och livet tar en ny vändning. Under de här tre perioderna i livet så har Eva-Sofia andra kontakter. Hon har pojkvänner också, men de är inte hälften så viktiga som de här kvinnliga vänskaperna. De nämns bara i förbigående. Varför har Willows valt att skriva om tre perioder istället för att skriva en sammanhängande berättelse? Förmodligen för att övergångarna mellan de här tre faserna i Eva-Sofias liv är som raka snitt. För den här typen av vänskap, den falnar ju inte, den tar tvärt slut. Ibland utan att man riktigt kan förklara varför. Kanske är de för intensiva för att kunna leva vidare. Det här är en oerhört fin berättelse om hur vänskaper formar oss och vårt sätt att se på tillvaron och världen. Vintran är en finlandssvensk författare med vietnamesiskt påbrå som just har debuterat med romanen Skugga och Svalka. I likhet med Willows så skriver Vintran i starka filmiska scener. Och i hans bok möter vi tre medlemmar i en vietnamesisk invandrarfamilj i Jakobstad i Finland. Det är berättaren, en liten pojke i lågstadieåldern, hans tonårige bror Hye och deras mor Ma. Jo, det finns en berättare, men ju längre berättelsen fortskrider, desto mer osäker blir man som läsare på om det verkligen är han som är huvudperson. De två andra i familjen, storebror Hye och modern Ma, är minst lika tydligt framskrivna som berättaren. Det här är en stark berättelse om en invandrad familjs försök att bottna i tillvaron, att inte känna sig utanför i det nya hemlandet. Alla försöker de kanalisera sin längtan och höra till på olika vis. Ma är besatt av att tjäna mycket pengar för att komma upp sig och kunna ge sina barn en bättre framtid. Storebror Hye förälskar sig ständigt i vackra finska flickor och hänger med mindre lämpliga ungdomsgäng. Berättaren, han har upptäckt att han har läshuvud och går helt upp i försöken att bli bäst i klassen. Utan att upptäcka att det märker ut och isolerar honom ytterligare. Ingen i familjen lyckas egentligen bli en del av det omgivande samhället. Insprängda i berättelsen är också några essäliknande avsnitt i form av monologer som på olika sätt fördjupar berättelsen. Det finska samhället tycks den vietnamesiska familjen fyllt av outgrundliga oskrivna regler och samtidigt vara osofistikerat och understundom rent av barbariskt. Det här är en känslig berättelse om hur bristen på fotfäste i tillvaron påverkar en familj. Och den är skriven på en kristallklar prosa. Det är en övertygande debut. Gillar du det här?
tryck då på gilla-knappen. Och glöm inte bort att prenumerera.